Hej allihopa och välkomna till en alldeles ny video från min kanal. Idag ska vi prata om en bok som jag läste förra året i 2022. Och vi ska göra det på svenska. Jag ska öppna en ny del av min kanal som kommer att heta Fika med böcker. Där jag kommer att prata, jag vill prata om böcker som jag har läst på svenska. Och jag ska prata om dem på det där språket. Idag ska vi prata om en trilogi av Jonas Gardel. Torka aldrig tårar utan handskar. Som på katalanska skulle vara något som No segues mai llàgrimes sense guants. Hela trilogin blev utgiven mellan 2012 och 2013. Trilogin består av 3 böcker. Den första heter Kärlek. Den andra heter Sjukdom. Och den sista heter Döden. Okej, hej. Efter att ha filmat videon så har jag sett att jag sa namnen på böckerna fel. Den första boken heter Kärleken, den andra heter Sjukdomen och den sista heter Döden med bestämt artikel. Och så måste jag säga att om ni kan franska så kan ni läsa versionen av böckerna på franska. Hela trilogin blev översatt och utgiven på franska i en enda bok. Så jag lämnar här covern på boken. Om ni kan läsa den så kan ni hitta den på nätet till exempel. Jag ville bara säga det här som en edit. Och så förlåt. Och vi fortsätter med videon nu. Hela trilogin följer AIDS-utbrottet under hela 80-talet. Den fokuserar på Rasmus och Benjamin. Rasmus kommer från en ort i södra delen av landet och bestämmer sig för att resa till Stockholm, huvudstaden, för att fly från sin familj och från den där miljön där han har växt upp. För att få vara sig själv, för i 80-talet så kunde man inte vara bög om man levde eller bodde på en ort. Bara de som vågade sig in i staden, in i Stockholm, kunde få vara sig själva. Man måste ju komma ihåg att manlig homosexualitet var inte längre en sjukdom, men inte för länge sedan. Det hade varit en sjukdom. Läget hade inte förbättrats så mycket. Man var tvungen att gömma sig. Även om i staden så fanns alla bögar som vågade sig i staden och för att vara sig själv och hade sina egna platser, sina egna diskotek och så vidare. Så måste man var tvungen att gömma sig, att inte visa sig som man var. Och män hånglade eller hade sex i parker, i natten och så vidare. Det var inte någonting som man gjorde offentligt på ljusa dagen. Rasmus vågar sig i Stockholm som sagt. Och där får han upptäcka hela livet för homosexuella och börjar ha relationer eller sexuella relationer med andra män och börjar upptäcka den där sidan av sig själv som han hade gömt hela sitt liv. Och också möter Paul. Paul är en helt öppen bög som bjuder honom till en julbörd där alla sina vänner samlas varje år för att fira och få vara sig själva. Och så å andra sidan har vi Benjamin. Benjamin har bott hela sitt liv i Stockholm men är Jehovas vittnen.
Och som Jehovas vittne så kan han inte göra vissa saker. Självklart inte vara bög. De lever i en slags sekt där man måste inte fira ingenting. Inte jul, inte födelsedagen och så vidare. Och han möter Paul på en vittnes, alltså när han är på tjänst som Jehovas vittne. Och Paul ber honom eller frågar honom om han vill komma till sin julbord med alla andra. Och frågar honom om han vet att han är bög. Och han börjar fråga eller undra om han verkligen är homosexuell eller inte. I slutändan så bestämmer sig för att gå till julbordet. Och där träffas Rasmus och Benjamin och får känna varandra lite grann över tiden och blir kära i varandra. Men ändå måste de gömma sig hela tiden. Något som gör Rasmus lite besviken och frustrerad. Och Benjamin måste välja mellan att vara en del av Jehovas sekt eller att vara med Rasmus. Man får inte vara bög och Jehovas vittne samtidigt. Så på samma tid så börjar aidsutbrottet över hela världen och kommer över till Sverige. De första fall börjar dyka överallt och det finns en bisfära inom queer-communiteten, särskilt mellan män. Och det som jag gillar mest om boken är att man får läsa uttalanden och nyheter som är verkliga från Aftonbladet till exempel, eller politiska uttalanden eller religiösa, och experten som pratar om det som om det var en tabu. Och man får se hur det var. Det är väldigt bra dokumenterat. Och Jonas Gardell har verkligen gjort sin forskning som författare. Å andra sidan så är det väldigt våldsamt när det gäller hat mot queer-folk och hat. Man får se hur hela aidsutbrottet sträcker sig under decenniet och alla de vännerna i gruppen. Och så Rasmus och Benjamin blir drabbade av aids. Det är därför hela trilogin har 3 böcker. Den första är Kärlek som fokuserar på kärleken mellan Rasmus och Benjamin. Den andra heter Sjukdom som fokuserar på början av sjukdomen och hur det börjar drabba alla vänner inom gruppen. Och den sista tyvärr som man kan tänka sig, det är en slags spoiler, handlar om döden. Och hur alla vänner eller nästan alla vänner i gruppen dör av aids. Men å andra sidan så ger den oss hopp för framtiden. För vi ser att det finns en ljus sida. Och man kan njuta verkligen av kärleksrelationen mellan Rasmus och Benjamin som har en ikonstatus i Sverige. Och hela trilogin är väldigt känd i landet. Jag rekommenderar att ni läser den om ni vet svenska och ni kan svenska. Om ni inte kan svenska så kan ni alltid titta på serien som blev skapade av SVT, den offentliga kanalen eller television för Sverige. Om ni har läst den eller en annan bok som handlar om samma sak så kan ni gärna rekommendera den till mig så om jag kan läsa den. Det var allt för idag. Hoppas att ni har tyckt om den här videon och ni kan gilla eller subscriba. Ses igen snart.